Hej och välkomna. Idag så har vi Cecilia Wikström som vanligt och även Maria Arnholm. Och siffror idag från SCB visar att Folkpartiet backar till 4,9% i opinionsundersökningarna. Och Maria Arnholm, vad säger du om detta och förnyelsearbetet som Folkpartiet håller på med just nu? Jag är väldigt, väldigt bekymrad över att Folkpartiet gjorde så dåligt valresultat i höstas. Det var det näst sämsta valresultat som Folkpartiet någonsin har gjort. Vi gjorde sämre 98, sen dess har vi... Så att den siffran som kom i morse återspeglar bara den väldigt allvarliga situation som Folkpartiet är. Och understryker hur viktigt det är att vi nu är både arbetsamma och modiga när vi kör igång vårt förnyelsearbete. Vad ska man göra? Vad gör vi i Folkpartiet just nu? Jag tror att det allra viktigaste naturligtvis handlar om att vi behöver förnya vår politik. Att vi behöver ha liberala svar på samtidens och dagens frågor. Vi gjorde en rätt omfattande analys av vårt dåliga valresultat i höstas. Och den huvudslutsatsen får man nog säga är att vi behöver bredda oss. Att vi behöver ha svar på viktiga frågor om ekonomi och tillväxt och jobb. Men också om de för oss i Folkpartiet väldigt viktiga välfärdsfrågorna. Så då har vi tillsatt två kommissioner. En välfärdskommission och en globaliseringskommission. Där Cecilia bland annat är med och jobbar med utrikesfrågorna. Och så måste vi få ta lite tid på oss. Det gäller att ha is i magen, tålamod, för att jag tror att verklig förändring tar ett tag. Man pratar ju om andra partiers förnyelsearbete, det som man har gjort i Moderaterna till exempel. Och man måste låta det ta ett tag att fundera, känna efter, lyssna och inte bara snabbt komma fram till nya lösningar. Så att jag räknar med att vi under de kommande åren kommer att se frukterna av det intensiva politiska förnyelsearbete vi har satt igång nu. Vad säger du, Cecilia Wikström? Jag tycker att det är viktigt att understryka att Folkpartiet är ett idéburet folkrörelseparti. Med djupa rötter i det som är bildning, det som är kultur, det som handlar om strävsamhet och arbetsamhet och allting sånt. Och det är någonting som vi bör ta fasta på. Och så tror jag att det är viktigt att vi, som Maria säger, att vi gör det här annorlunda. Kanske än andra partier, att det inte är någon quick fix utan att man gör det grundligt och från början. Och då tror jag att vi har alla förutsättningar att lyckas med det här. Och jag tror också att det är viktigt att när man gör det att man då lyssnar väldigt mycket ute i landet och lyssnar också till forskningssamhället och till de som kan mycket om de olika politikområdena som vi kommer att jobba med. För det, där expertisen finns, där finns det politik att göra. Så att för mig är det viktigt att vi kan göra det här i vår takt. Det är ingen annan som bestämmer. Det är vi själva som sätter agendan. Och så gör vi det med att lyssna så att vi till slut svarar på frågor som människor ställer ute i landet. Det är väldigt viktigt. För många gånger svarar politiken på frågor som ingen har ställt. Måtte vi aldrig bli ett sådant parti. Vad har Folkpartiet satt upp för mål inför nästa val? Målet inför nästa val är att vi ska få ett ökat stöd bland väljarna. Vi ska växa till målet 2018. Det har vi inte satt några siffror på, utan det vi har sagt däremot är att vi ska vara ett stort parti. Vi ska inte vara ett parti som har en siffra i sitt procenttal utan två. Då kanske vi behöver ta till nästa val igen 2022 på oss, men det är dit vi är på väg och det är därför vi också måste våga lyssna och våga dra slutsatser av det vi hör och våga ta tid på oss. Om man jämför med Centerpartiet så låg ju de väldigt risigt till för bara några år sedan och nu går det ju ändå rätt okej för dem. Tittar ni någonting på andra partier när ni tar fram de här strategierna? Du säger det som väldigt många säger. Centerpartiet fick 6,3. Jag tycker inte det är rätt okej. Men de låg ju på 4%. Ja, just det. Men jag tror inte de är nöjda med det. Det ska vi inte heller vara. Men självklart ska vi inspireras av, kanske inte minst att Centern hade is i magen. Centerpartiet och Annie Lööf låg under 4% i rätt många mätningar. Men de stod upp bakom Annie Lööf. De trodde på det de höll på med och sen nu långsamt håller de på att sega sig uppåt. Så det är väl något att inspireras av, absolut. Hur jobbar du för att få ut Folkpartiets politik?
Ja, det var en samvetsfråga. Jag jobbar och försöker klara så mycket jag kan av europeisk lagstiftning och för ut det som att vi är många länder i EU. Vi behöver samarbeta mer. Vi behöver samarbeta mycket mer mellan Europaparlamentet och de nationella parlamentet. Och i det försöker jag vara verksam, inte bara mot Sverige utan också mot tillsammans med andra länder och kollegor från andra länder. Och det tycker jag är viktigt. För vad man lär sig av det är att den liberala rörelsen måste bli starkare, inte bara i Sverige utan i hela Europa, för att erbjuda motbilder mot det som vi ser växa upp runt omkring oss, som är ganska hotfullt och som är skrämmande när man tänker på framtiden. Nämligen de främlingsfientliga, de som vill stänga våra gränser, de som tycker vi ska bygga ett fort Europa i en globaliserad tid. Och där försöker jag vara en stark röst för det som vi, både Maria och jag och hela Folkpartiet, står upp för. Ett Europa som är öppet mot omvärlden och där vi hjälps åt att lösa framtidens utmaningar. För inget land kan göra det på egen hand. Och en av dagens utmaningar är ju situationen för romerna som ni tog upp i förra partistyrelsemötet. Vad kom ni fram till där? Vi tyckte det var viktigt att vi i vår partistyrelse, där ju Cecilia är adjungerad och är med och jobbar tillsammans med oss, att vi i den styrelsen pratar om det som jag tror är kanske den allra vanligaste frågan kring svenska köksbord och i svenska fikarum. Det faktum att fattigdomen har kommit tillbaka till Sverige igen, att vi inte längre kan skydda oss från den fattigdom som finns i Europa och vad det väcker i oss, vad vi tycker att vi behöver göra. Hur vi kan hjälpa med hjärtat men också med hjärnan. Vi måste säga att roten till den här fattigdomen finns i länder som Rumänien och Bulgarien. Och att ställa krav på dem, att hjälpa till där det går för att komma till rätta med roten till det. Men sen finns det naturligtvis saker vi kan göra i Sverige också, eller hur, Cecilia? Absolut, men det viktiga här, det här ser man är ett typiskt gränsöverskridande problem. Mm. Och det måste vi lösa på EU-nivå, för det kan vi inte lösa i Sverige. Och det spelar ingen roll vilken regering det är som sitter i Sverige, vad de än gör i medlemsrådet. Det har haft oerhört marginell påverkan. Men vad vi behöver göra här, både från parlamentet som institution, kommissionen som institution och tillsammans med medlemsländerna, säger att det är inte okej att man behandlar en nationell minoritet som romerna på ett sånt sätt så att de lämnar sina barn bakom sig och ger sig ut på långa resor för att landa i Europas kallaste land på vintern och för att sitta och tigga i en snödriva utanför din och min ICA-butik. Det är inte okej. Och varje land har lovat högt och heligt att de ska leva upp till Köpenhamnskriterierna när de sökte om medlemskap. Mm. Och sen har de gett blanka tusan i det. Mm. Och det är inte okej. Vi måste sätta tryck på det. Idag är det ingen som ifrågasätter att det ska kosta pengar om man bryter mot den ekonomiska stabilitetspakten. Men den ekonomiska politiken på EU-nivå är mycket nyare än värderingsfrågorna om människornas grundläggande rättigheter. Och när man bryter mot de grundläggande rättigheterna så ska det bara kunna få passera. Där måste vi vara väldigt tydliga, liberaler i alla länder, och säga det här kan inte få fortgå. Det ska kosta på att man bryter mot de grundläggande mänskliga rättigheterna som är en av de grundpelare som hela det europeiska projektet bygger på. Har du något att tillägga? Jag kan inte instämma mer. Jag är mycket stolt och glad över att Cecilia arbetar för liberala idéer ur ett svenskt perspektiv här i Bryssel. Sen behöver vi också ge vägledning till alla de liberaler runt om i Sverige som är med och styr i kommuner eller jobbar i kommuner där det här är ett akut problem både för de som sitter och tigger och för miljön runt omkring. Och då har vi sagt att för oss är det uteslutet att det skulle vara förbjudet att be om hjälp eller förbjudet att ge hjälp. Däremot så måste vi vara vaksamma på den ökade exploatering som vi nu ser av fattiga människor. Så att vi har sagt att är det så att lagstiftningen idag inte täcker det och ger oss total möjlighet att också lagföra personer som exploaterar fattiga svaga människor, då behöver vi se över det. Vi måste också vara noga med att det inte växer upp parallella världar, parallella samhällen, och att vi är tydliga med att det kan inte växa upp boplatser överallt, utan att vi där då också är okej att avhysa att barn som kommer
till och är i Sverige ska behandlas enligt barnkonventionen. Att barn som bor i bilar, i trappuppgångar, de ska vi ta om hand. De ska inte behöva utsättas för detta. Så att vi har en hel del hänvisningar som vi tycker att vi behöver göra. Men det som är viktigt att lägga till är att Folkpartiet aldrig har bekämpat fattiga människor. Men alltid har vi bekämpat fattigdom, och det fortsätter vi att göra. Men vi ska aldrig liksom tro att för att vi sopar fattiga människor åt sidan eller att man förbjuder eller så. Det, problemet försvinner ju inte. Så vi ska fortsätta på alla nivåer och bekämpa fattigdom som fenomen, så att människor kan få sina grundläggande rättigheter tillbaka och ta framtiden i sina egna händer. Det är grundpelare för liberalism faktiskt. Därför var också ett av våra konkreta förslag att vi vill avsätta biståndsmedel som kan gå via civilsamhällsorganisationer också på plats i Rumänien och Bulgarien. Tack så jättemycket för att du kom, Maria Arnholm. Tack Cecilia Wikström. Vi ses igen nästa vecka från Strasbourg.